Ja, Jörgen Horn 1-1 mot Helsingborg och du målskytt för andra eller tredje gången i din Elfsborgskarriär. Red ut det där. Nej, det är egentligen tredje. Första matchen mot syriska eller syrianska, lite osäker. Så skjuter Brodell mig i ansikt och i mål, så den är egentligen min, men det är det väl bara mig och han som vet, så nu inte nu längre. Nej, nu kräver jag den också, så det är tre mål på fyra kamper, så det är brukbart. Är det är inte ditt vanliga målsnitt, va? Nej, jag ligger som regel på en i året, så det är väsentligt bättre. Och gøy att få några skåringar, och så är det synd att vi klarar att stå hela kampen ut och vinna idag, för vi var goda i 70 minuter och så detter det lite sista 20. Vad berodde det på, tror du, de här 70 minuterna? Nej, vi spelar bra, har bra tempo. Gjenvinningsspillet vårt er bra, høyt i plan. Vi gjør mye riktig, og så ser det ut som vi trøttene ganske ordentlig mot slutten, og siste 20 er Helsingborg best, og får da en scoring som kanskje er greit ut fra de siste 20, men alt i alt så er det en kamp vi burde vinne. Hva sier du annars? Hva var det for positive signaler som denne matchen gav i dag? Nej, rytmen offensivt är bra. Vi slipper till ganska lite defensivt också, så det är mycket att ta med sig vidare. Och så ser det ut som de offensiva spelarna våra finner sig själv lite grann bättre när vi har lagt om lite formationen offensivt, och ja, det ser ganska positivt ut, så får vi sørge för att hålla i 90 minuter, inte bara 70 i generalprøven nästa helg. Och för egen del då, känns det som att det går framåt hela tiden för dig, alltså, och din form? Ja, jag syns det, men jag är också i likhet med laget, var helt slutkört sista 20 dag, och vad det beror på, det vet jag inte helt, men jag var ganska sliten idag också, så får sørge för att ha lite kvickare ben sista 20 nästa kamp. En gnagesår och lite sliten, men det ska det vara på försäsong, va? Sån är väl alltid kamper, så det må man bara regna med. Tack för det. Var hyggligt. Ja, Victor Götesson, 10 minuters riktigt hårt jobb för dig idag. Hur känns detta? Ja, det kändes väl gött. Lite pingislung och sådär direkt när man kom in, men det var ändå kul att få hoppa in lite. Vad säger du själv om ditt egna inhopp? Jag tycker vi vände på lite där sista 10 efter att ha haft en tung period, 5-10 minuter efter målet. Där, så att, jag är väl med och bidrar lite till det, så att, det känns bra. Och matchen i övrigt, vad säger du om den? Det känns som vi har utvecklat vårt anfallsspel överlag. Så att vi kontrollerar matchen egentligen tills frisparken då den gör 1-1. Så att överlag känns det att vi har tagit ett steg framåt i fotbollen liksom. Ett steg framåt offensivt förra veckan, och det kanske var ett steg fram defensivt idag också kanske? Ja, jo, det kändes som vi hade koll på grejerna där bak också, så att det börjar närma sig nu till Allsvenskan, så det gäller att hitta formen liksom och så. Så det känns bra. Vad har du för tankar och kanske målsättningar rent av med den kommande säsongen? Ja, jag siktar väl på att spela så mycket som möjligt och försöka ta en plats i laget liksom, som alla andra. Så att kroppen känns bra och jag utvecklas mycket under vintern och hösten här nu. Så att jag ska försöka visa vad jag kan helt enkelt med de minuterna jag får. Härligt, tack för det. Tack.